Förenkla så långt som möjligt så har vi x addera med 1, addera med x, addera med 1 genom x addera med 1. Då har vi, om vi tänker så förenkla, så har vi 2x addera med 2 genom x addera med 1. Så om vi faktoriserar den så har vi 2 som är gemensam faktor, 2. Sen parentes har vi x addera med 1 egentligen. Vi kunde göra också här. Vi kunde göra parentes där. Parentes där. Så har vi 1 plus 1 är ju 2. Men för att visa bara att det är på det sättet också. Så jag sätter den i parentes så att jag kan stryka dem. Det blir 1. Då svaret är 2. B då. Det är lite konstigt nog. Men om vi tänker att vi har gemensam faktor där. Jag skriver så här. X upphöjt till 2. X subtraherar med 1. Subtraherar med x upphöjt till 2. Och sen multiplicera med 1. Varför det? Där finns osynlig hela tiden. 1 och den sägs inte någonting. Så x upphöjt till 2. Nu är det lättare att faktorisera. Då har vi gemensam faktor som är x upphöjt till 2. Och då har vi den som är kvar är x minus 1. Och sen har vi minus 1 genom x upphöjt till 2. Då vet vi att när nämnaren och täljaren är lika, då blir det 1. Eller tvärtom, täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Så har vi x subtraherar med 2. Förenklat. Väljer man att faktorisera. Inte faktorisera menade jag. Så kan man göra så här. X upphöjt till 2 multiplicerar med x subtraherar med 1 genom x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2 genom x upphöjt till 2. De har gemensam nämnare. Som i blocktal. Så den här blir 1. Då har vi x subtraherar med 1. Och den här också är 1. Så subtraherar med 1. Då har vi fortfarande x upphöjt med 2. Så det finns två sätt som jag har visat här. Välj som passar dig bäst.